Det fanns en tid då Sverige tänkte i generationer. Beslut fattades med blicken längre bort än nästa val och landet växte och hem elektrifierades. Industri och samhälle krävde allt mer kraft, men naturen levererade inte alltid när den behövdes. Resultatet blev mer än elektricitet. Det blev ett monument över en tid då Sverige vågade bygga stort. I det här avsnittet besöker vi ångkraftverket i Västerås. Ett kraftverk som inte byggdes för staden utan för hela rikets intresse. Avsnittet knyter ihop en tidigare dokumentär om den storskaliga beredskapslagringen av olja i Österåker norr om Stockholm. Det här kommer ge en fördjupad förståelse för hur viktig och omfattande den här beredskapsstrategin har varit under lång tid i Sveriges historia. Någon lär ha sagt att en av grundvalarna för ett välfärdssamhälle det är tillgången till billig energi. Ett faktum som ingen kommer runt. Svensk industri fick en avgörande konkurrensfördel genom den här billiga vattenkraften där naturen själv la grunden för Sveriges elproduktion. Samtidigt så ökade elförbrukningen i folkhemmen i takt med att elektriska apparater utvecklades i allt snabbare takt. 1914 beslöt Kungliga Vattenfallsstyrelsen att en reservkraftstation skulle byggas, antingen i Västerås eller i Stockholm. Det pågående kriget i Europa och närheten till Ryssland gjorde det olämpligt att placera ett nationellt och strategiskt kraftverk vid östkusten. Västerås låg ju mer skyddat inåt landet och hade dessutom goda hamnmöjligheter. Staden hade också en annan strategisk fördel. Västerås kunde knyta samman två separata elnät och därmed fungera som en livlina vid driftstörningar i Älvkarleby eller Trollhättans vattenkraftverk. Dessutom krävde kraftverket en stabil grund för sina tunga komponenter som turbiner, pannor och transformatorer. Här i Viksäng fanns ett fast berg att bygga på och tillgången till kylvatten och hamnar det stärkte också ytterligare platsens lämplighet. 1917 startade kraftverket och här fanns nu 2 ångkraftgeneratorer på 7 megawatt vardera, redo att jämna ut effektbrister och att förhindra en nationell kris. Det som möter oss här i turbinhallen är faktiskt bara toppen av isberget, för nästan 70% av anläggningen döljer sig en våning längre ner. Kraftverkets primära uppgift var att möta elbristen vid ökad förbrukning runt om i Sverige, samt att kompensera elnätet när naturens krafter inte räckte till. Det här kunde handla om perioder med låg vattenföring i älvarna eller till och med torrlagda älvsträckor. Första världskriget innebar inte bara ett ständigt krigshot i Sverige. Bristen på bränsle blev snabbt ett allvarligt problem, som under en tid kunde delvis lösas genom torv. Strax norr om Ramnäs bedrevs därför under en tid torvbrytning i en större skala. Det här var en omfattande verksamhet med stora torkhus och till och med en linbana som användes för att transportera torven vidare. Men när första världskriget gick mot sitt slut så sjönk priset på kol och man övergick successivt från torv till kol som bränsle. Samtidigt stod det klart att den befintliga effekten inte längre skulle räcka till och kraftverket byggdes ut med ytterligare 2 pannor samt en ny turbin och generator. Utvecklingen fortsatte och under 30-talet tillkom den här höga tonpannan, en teknisk lösning som skulle sätta Västerås ångkraftverk på världskartan. Kraftverket fick också en ny pampig huvudingång som idag nästan har fallit i glömska, delvis på grund av sitt avsides läge. 1936 byggdes anläggningen ut ännu en gång.
Utbyggnaden anpassades väl till de befintliga byggnaderna och drogs i praktiken ut mot Mälaren, med den övergripande helheten i byggnadskroppen väl bevarad. Återigen slogs rekord. En ny byggnad på 10 våningar uppfördes för att rymma världens största ångpanna med en höjd på nästan 40 meter. Panna P12 kunde dessutom eldas med olja, men mer om det lite senare i avsnittet. Det här var också ett kraftverk med extremt snabb start. På bara 15 minuter kunde ångproduktion vara igång. Anläggningen kompletterades också med en ny ångturbin på 50 megawatt. Det här var Europas första dubbelroterande ångturbin. Och den värme som blev över leddes vidare för uppvärmning av stadens byggnader. På så sätt så kom Västerås att få en av världens mest utbyggda fjärrvärmenät som successivt växte i takt med att Mälarenergi expanderade längre bort i Västerås hamn. I det här magnifika kontrollrummet så möts man av 6 tavlor för infasning av turbingeneratorerna. Här inne har man också olika kontrollstationer, bland annat mot Finnslättens fördelningsstation. Här i mitten står också kontrollbordet där felsignalerna kunde analyseras och övervakas. Redan efter andra världskrigets utbrott stod det klart att kraftverket behövde skydd. Under Kraftverksgatan utanför sprängdes ett skyddsrum fram nere i berget. Samtidigt förbereddes byggnaden ovan jord där fönstren kunde exempelvis förses med splitterskydd. Ingången till skyddsrummet var placerad i entréhallens golv och kunde iordningställas efter behov. Via en brant trappa tog man sig ner i bergrummet som påminner tydligt om Sveriges tidiga skyddsrum i berg från 40-talet med mycket råberg och enkla utföranden. En nödutgång fanns också på andra sidan vägen och den fanns i en mindre byggnad som idag har byggts över en helt annan infrastruktur. I takt med att hotbilden under andra världskriget växte började man även att bygga upp ett driftsvärn. Driftvärnsstyrkan omfattade omkring 100 man och bevakningen av ångkraftverket skärptes kraftigt och luftbevakning bedrevs dygnet runt högst upp på taket. Under 50-talet tillkom dessutom luftvärnsställningar på pannhustaket med tillhörande värn som skulle bemannas av inkallade soldater. Ett mobiliseringsförråd fanns också inne i kraftverket. 1953 var kraftstationen fullt utbyggd och den tredje största kraftstationen i Sverige. I turbinhallen finns 2 mäktiga traverser med en kapacitet på 30 ton vardera. De här var byggda av ASEA 1916 och 1929. Traverserna löper båda längs samma kranbana och användes i tandemdrift för att hantera de enorma turbindelarna. Bara statorn till en enda turbin vägde 52 ton och traverserna de fick faktiskt sin strömförsörjning genom en oskyddad blank tråd. En påminnelse om den här tidens enkla men robusta teknik. Ångkraftverket eldades med kol och torv under 1900-talets första hälft och vid full drift uppgick förbrukningen till omkring 130 ton kol i timmen. Efter andra världskriget sjönk priset på eldningsolja kraftigt och oljan framstod nu som ett mer ekonomiskt bättre alternativ. Vid full drift krävdes omkring 90 kubikmeter olja i timmen. Det här ställde helt nya krav på lagring och logistik. I Västerås fanns varken utrymme eller möjligheter att hantera sådana här volymer och oceangående fartyg kunde dessutom inte trafikera Mälaren, som periodvis var ofarbar vintertid. Oljan kunde visserligen fraktas med mindre fartyg från Stockholm, men frågan kvarstod. Vad skulle man lagra såna här stora mängder brännolja? Och det är här kopplingen till den underjordiska oljedepån i Åkersberga tar form. Att lagra olja i bergrum var ingen ny idé. Tidigare hade man till exempel byggt bergrum under Stora Högarn i Stockholm. Men volymerna var begränsade och kostnaderna höga.
Istället börjar man nu rekognosera övergivna gruvor i Stockholmsområdet. Och i Österåkers kommun, en bit från kusten, ligger Härsbacka och Isätra fältspattgruva. Gruvverksamheten upphörde 1946 och lämnade efter sig 2 gigantiska gruvhål. De här köptes av Statens vattenfallsverk den 14 maj 1947 och ombyggnaden till olje- och bränsledepå i Härsbacka och Isätra tog ungefär ett år att genomföra. Från gruvorna löpte pipelines genom marken och i tunnlar ända ner till Flaxenviks oljehamn. Där lastades oljan om på fartyg som sedan distribuerade ut den vidare till Västerås ångkraftverk. Oljan lagrades både i cisterner och på lastfartyg som låg permanent förankrade i hamnen i Västerås utanför ångkraftverket. Det här var en verksamhet som pågick över 30 år med många båttransporter och även lastbilstransporter. Det här visar att aktiviteten och distributionen av både tjockolja och även flygbränsle från Flaxenviks oljedepå, den var betydligt högre än vad många känner till. När kalla kriget fortfarande var ungt var rädslan för industrispionage påtaglig. Tydliga regelverk infördes, inte minst eftersom Västerås ångkraftverk i praktiken fungerade som en reservkraft för hela Sveriges elförsörjning. All personal fick därför skriva under en förbindelse om strikt tystnadsplikt. På kraftverkets norra sida börjar man nu spränga ut ett större bergrum. Här fanns plats för omkring 200 personer, med sovsalar, reservkraftverk och utrymmen för både driftsvärn och personal inom civilförsvaret. Bergrummet hade en bergtäckning på omkring 15 meter och var betydligt större än det tidigare mindre skyddsrummet under Kraftverksgatan. På området fanns också en omfattande verkstad och tillverkningsverksamhet. För under 50-talet tillverkades kraftledningsstolpar, fackverk och annan materiell för utbyggnaden av elnätet. Arbetet tog fart i en rasande takt när man påbörjade bygget av världens första 400 kV-ledning från Harsprånget efter att ASEA utvecklat transformatorer för den här nya höga spänningsnivån. Ledningen sträckte sig från de övre delarna av Luleälven hela vägen ner till Hallsberg i södra Sverige, en sträcka på närmare 100 mil. Ledningarna drogs fram genom skog och mark utan att markägarna tillfrågades. Utbyggnaden sågs som en nationell nödvändighet och markägarna förväntades acceptera att både natur och privata ägor offrades för elektriciteten. Strömmen skulle helt enkelt fram. 1969 blev det sista året med full produktion och mot slutet av 70-talet trappades elproduktionen successivt ner och pannorna hölls därefter igång under några år till för att kunna producera fjärrvärme. När väl kärnkraften etablerades under 70-talet förändrades mycket och ångkraftverket förlorade sin roll i elnätet, men fick istället en helt ny funktion. Här utbildades driftspersonal för de nya kärnkraftverken, där ång- och turbinprincipen i grunden faktiskt är densamma. 1984 så la man kraftstationen i malpåse, men den här var faktiskt redo att åter kunna tas i bruk om kärnkraftverken skulle fallera. Att säga att den större delen av Västerås ångkraftverk var byggd med svensk teknik, det är ingen överdrift. Det här var en tid då inhemsk industri prioriterades, inte minst eftersom Sverige på flera områden låg i teknisk framkant. Generatorer och transformatorerna levererades av ASEA, turbinerna kom från Stahl och ångpannorna från Munktells mekaniska verkstad och listan fortsätter. Kort sagt, Made in Sweden. Ångkraftverket i Västerås, ja, det var ett sånt här monument. En del av en tid då Sverige faktiskt tänkte i generationer och byggde lösningar som skulle fungera, även när förhållandena var som svårast. Som alltid, tack för att du tittade.
Vill du veta mer om den spännande verksamheten som pågick under jorden i Flaxenvik norr om Stockholm? Då finns det ett till avsnitt att titta på som visas nu. Klicka på det så syns vi där.